Kom igen, let's go! Let's go, let's go! Fan, han nu leder kurva, han får inte vinna, han är finna eller något. Är vägen? Åh, herre, den här banan så. Fuck yeah! Ledning. Nej, fucking sushi, ur vägen. Åh, vilken sladd, fuck! Alla sladdar in där! Det är inte jag. Nej, men typ tre pers bara rakt in i väggen. Och bomber. Ja, akta, steg på annan. Åh, shit, nej, någon lockar. Det går bra, det går bra. Lugnt, det ligger tvåa. Släpper bomber, fuck you, ungar. Åh, nej. Fuck you, Nils, du droppade typ sushi-tallrika på mig. Haha. Nej, kling, jag körde på dem! Det är så jävla klockret om man kör in i saker, bara kling. Jäkla games controller ska inte vinna. Nej, jag körde in i saltet. Känner mig asaltig efter det. Fuck. Åh, akta steg på honom nu. Try hard här. Kom ja, igen. Det går inte bra. Det går inte bra. Ni är tredje plats. Ja, vem ligger etta då? Efter Nils. Du får inte prata. Men nu får inte du säga något. Det är inte kul. Jag ligger etta. Nej. Kan det vara jag eller? Ja, det är jag. Nej, det är inte du. Du ljuger. Nej. Du är din fan, jag kommer ta igen. Jag kör alltid in i saltet. Där framme. Man kan ta den där vägen också. Här är mållinjen. Ja, nej. Jag fuckade upp. Yes, jag ser den. Fuck you, guppy. Etta. Nej, jag körde in i gurkan eller squashen. Fuck. Gurkorna i vägen. Ta den där. Nej, han kommer in ändå. Jag träffade med raketer. Han åkte in i alla fall. Shit. Bonusmynt. Jag hittade så här typ bromsmynt på sidan, vad det var. Jag fick 10 000. Jag har 24 000 nu. Det är nice. Nice. Och shit, han har typ den här CP-bussen. Det är typ hippie-vän den har han. Låt inte han vinna med sin hippie-vän. Han fröras. Jag är vaken ute. Jag vet. Du sniffar mig i rumpan som en fucking labrador. Kom igen. Måste ta en James, han fucking leder. Ah, nej. Åh, nej. Jag fick 25 000 mynt. Jag också. What the fuck? Det är as nice. Yes, han körde rakt in. Kom igen. Ja, tack av James, jag hittade den vägen. Ja, jag följer bara efter liksom, vad ska man säga, vinden. När alla åker. Nu jäklar, ta isen, ta isen. Nej, jag missade. Någon lockar på mig, vem fan lockar på mig? Nej. Kom igen, vad är det för god saker? Åh, missil nu jäklar, det är över. Fuck you, gruppe. Åh, nej, jag hinner inte kappa dem. Om de ligger för långt fram spelar det ingen roll. Åh, nej. Bomber och granater. Det kan man kunna ta den myntet typ flera gånger. Fan vad bullshit det skulle vara. Åh, nej. Nu jäkla. Åh, shit, nu lockar någon på. Men fan är det så lockar på? Är det du ni som sitter och blockar genom 18 väggar? Nej. Fuck you, troller. Faktiskt inte. Fys. Det är någon som gör det. Någon som lockar hela tiden. Jag ligger inte sist. Åh, nice. Visa var jag ligger då. Du ligger först. Ja. Åh, nej. Åh, nej. Jag skickar nog elgrej. Vad var det här för någonting? Det finns vissa grejer som jag fortfarande inte har någon aning om vad det är. Nej. Vem har skickat den? Vem får skicka låsen på mig? Ja. Tänkte det också. Och då skickar han på alla då, eller? Ja, han skickar på alla. Jag fick också en laserstråle rakt i mig. Det är bullshit, kom igen. Åh, jag kan mätta igen. Jag ligger inte sist i alla fall, det är bara det. Jag vill inte komma sist. Yes. Om man kommer om mig, då har jag fucking is också. Så då kan jag försöka, lilla controller. Jag tänker bara kalla för kontroll, för jag säger fel hela tiden. 25 000! Nej, nu har jag min skitstandardbil. Jaha. Visst är bakåt. Yeah. Låt inte kurvor vinna. Vi ska ta ner kurvorna. Fattar du? Okej. Okay. Ja. Ingen respons. Yep. Kom igen.
Shit, han kör åt skogen. Åh nej, burkar. Här ligger tvåan ute. Kom igen, åh det är bomber överallt. Och bröd, och jag har varit isblock. Fan, han ser isblock. Kom igen. Jag behöver någonting speciellt, jag behöver någonting. Kom igen, nu har de tagit alla. Oj, oj, oj. Varför tar de alla? Det är, inte... det är bullshit. Yes, yes. Jag har inte haft en special på hela matchen. Jag ligger rätta. Åh nej. Inte länge till. Ta den där, nu jäkla frys någon. Yes. Fuck you, troller. Det var det is. Nej, nej, nej. Fucking guy. Jag ligger 2 sekunder efter alla hela tiden. Ja, kom ett och fucking guy. Jag kom sist precis. Jag hade en special. Kurve vann inte alls, så det är bra. Och det som var målet. Men jag såg inte upp i 26. Åh, vad grymt. Hur länge det kommer jag aldrig sluta. Kan vi bara köra länge som helst? Ja, alltså, det kommer jag aldrig ta stopp. Det är tills alla lämnar, tror jag. Det är jättefusk egentligen, för då kan du bara köra tills du leder och sen skita i allt. Ja, då vann jag alltihop. Jag tror inte man får något extra faktiskt. Det är nog bara att se vem som har vunnit mest. Men om man bryr sig om vem som vinner, då är det så här, haha, jag kan vinna varje. Åh, nej! Yes, ta det. Nej. Jag hatar när det blir isblock. Jag tar ettan. Jag fryser jag 2 gånger nu. Fuck vid sidan. You. Ur vägen. Fuck you, game. Säkert nu fattar du bort. Nej, jag skickar in mig i fucking burkar och skit. Åh, herregud. Det här är inte bra. Menar du? Så upp för en liten bomb. Ja, jag ser den. Ja. Oh. Det är lugnt. Undvik den som är pro. Ta den där. Va? Jag sköt honom ju. Jo, det funkade. Nej, någon sköt på mig också. Jag ligger trea. Ligger rätta. Okej, okay, nu är inte längre. Han frös mig så jag gled av banan. Det är det värsta. Jag hatar när de fryser den. Det är så frustrerande. Ja, när man åker mot banan slutar också. Det är värre. Han tog en annan väg. Alltså jag kan ju inte alla de här sidovägarna, jag vet inte om du kan det, men... Nej, kan jag inte. Vad fan är det? Jag kör på den vanliga hela tiden. Jag kör alltså, vissa mint ibland, fattar jag inte. Ser, men... Vissa mint verkar helt... CP för dagen. Guldmynt verkar inte ens gå att få. Jag har inte sett dem. Jag har sett dem, men de ligger typ på sådär ställen som bara, hur kommer man upp dit? Men ingen aning. Du flyger upp dit. Man måste göra såhär 360 hoppa perfekt säkert. Bara, jag kom upp dit 50 dagars speltid typ. Jag vill ha min hämnd. Nu så är det sista jag får. Nu jäklar. Nu ska jag ha en vinst. Jag har sagt det förut, jag vet. Ni behöver inte skriva i kommentarerna, jag har sagt det förut. Men jag ska ha min fucking vinst nu. Det är tärningen på banan, what the fuck. Åh herre. Den här banan har vi knappt kört. Nej. Åh nej, åh nej, jag fan åker utanför kanten på den här banan jämt. Nu känner jag igen den. Det är alltid samma kant. Åh nej. Ge mig någonting. Fucking kurvor ligger före mig, precis också. Jag har boost dock. Kom igen. Kom igen. Oj, oj, oj. Herregud, vad händer? Åh, mynt! Mynt! Fan, jag missade. Jag kanske kan ta nästa väg gång. En silvermynt där. Ja, det är bronsmyntet. Det finns silvermynt på typ sidan om man kommer upp dit. Kurva, jag har världens minikrigare allvarligt. Ta den där. Frys din bitch. Vem leder nu? Jag leder inte, men jag leder över kurva. Han skickar massa olja. Nej, det var myntet. Yes. Jag rackade ner bara för att ta det. Här, nu kan jag få myntet, kom igen, ge mig det, ge mig det. Yes, 10 000. Grymt. Aha, du missar missilen, kurva, jag vet vad du tänkte göra. Nu lyckas inte. Du ska inte komma förbi mig, din bitch. Vi har haft såhär minikrig, som jag sa, i hela såhär matcherna vi har haft. Det är bara jag och kurva, vi typ skickar allting. Jag bara olja, jag skickar blixtar på och allting. Jesus, jag har 63 000 nu. Jag också. Fan vad det rullar in. Grymt.